förmiddag och välkomna till detta webbinarium på temat att mäta och upptäcka miljögifter företrädesvis med röntgenteknik. Det här är en del i Mittuniversitetets seminarieserie Mitt i vetenskapen. Det här är det tredje avslutande seminariet denna vecka. Jag heter Robert Pettersson, till vardags forskare på Mittuniversitetet, föreståndare för något som heter ETOR, ett turistforskningsinstitut. Men idag är jag här för att moderera kommande 45 minuter. Ni som åhörare kommer att kunna ställa frågor i funktionen Q&A, question and answers, som ni hittar längst ner i bilden. Som ni såg när ni kom in i mötet så spelas detta seminarium in. Och har ni frågor om teknik eller något mer riktat till oss arrangörer utanför själva ämnet, så kan ni också använda chattfunktionen. Tack och lov är inte mina erfarenheter av miljögifter och mätning av de samma som är grunden till detta, utan med oss har vi några experter både från akademin och, som vi inom akademin säger, den så kallade verkligheten. Så jag skulle vilja börja med att välkomna in i webbinariet Börje Norlin, forskare på Mittuniversitetet och expert på mätning av miljögifter, kanske med mera. Ni jobbar i ett stort projekt som refereras till som Milo. Men vad är det ni gör i er forskning egentligen? Ja, i Milo, projekt Milo, så handlar det om att kunna mäta för att fatta beslut. Man pratar om miljön i kontrolloopen, att miljön ska vara en av de styrvariabler som industrin använder. Och när det gäller miljögifter så finns det olika tekniker. Någonting som är vanligt på till exempel en metallåtervinning är att man har den här typen av röntgenbaserat instrument där man har en röntgenkälla som man riktar mot metallen, och sen får man svar från atomerna i material i grundämnet. Det här är en teknik som kommer från atomfysik, X-ray fluorescence, XRF-teknik, och den bygger, den är lite, används mycket inom kemin då, men det bygger på atomfysik. Och vi har ju, vi som forskare har ett samarbete med CERN. Vi har arbetat med detektorteknik som är baserat i atomfysiken. Men vi på Mittuniversitetet har ändra fokus en hel del på sista tiden och titta just på att mäta miljögifter och titta på den regionala nyttan av våran forskning. Och det vi har jobbat på sista tiden är att se hur kan man modifiera den här typen av utrustningar. Kan man mäta i vätska till exempel? Och där har vi lyckats att komma ner på rätt så bra mätvärde. Det handlar ju om upplösning. Limit of detection brukar man prata om. Hur små halter av ett miljögift, nu tänker jag på tungmetaller i huvudsak, hur små halter kan man mäta? Och där har vi mätt krom bland annat, som rent i periodiska systemet inte är en tung metall, men som ändå är en metall man vill jobba med. Och vi har också kopplat in våra utbildningar mot det. Vi utbildar ju civilingenjörer i detektorteknik, i elektroteknik. Och jag har en kurs i egentligen instrumentering, och där tittar vi, försöker vi använda den här typen av miljömätningar också. Ni kan mäta förekomsten av olika ämnen, och det är framförallt gifter ni tittar efter i exempelvis
Sundsvallsfjärden. Och alternativet hade varit vattenprover, eller hur mätte man Ja, förekomsten tidigare? Precis. Nu har vi bara, nu pratar jag utifrån mätteknik här, men det problem vi har, och det är ju i hela vår region, eller egentligen hela Sverige, så har vi ju ett industriarv där man har släppt ut saker ändå från 1800-talet som inte har varit så bra för miljön. Och det har man inte förstått förrän 50-60-talet. Och så att det finns ju ett arv där många av de här företagen och fabrikerna kanske inte existerar längre, utan det är en ruin efter någonting. Men en ansvarsfråga också, kan jag tänka, vem som borde göra vad. Ja, vi kan återkomma till vad det är vi har att göra med mer konkret för utmaningar. Men du nämnde forskare, och jag vet att ni har en del doktorander också. Du har tagit med en film, Börje, från vardagen kring hur det kan se ut på arbetsplatsen eller på studieplatsen, nämligen i labbmiljön, och lite vad det kan vara man jobbar med. Jag ska be Sofia som startar filmen. Tack. Vad är det vi ser här, Börje? Ja, här ser vi två studenter, eller en doktorand till vänster och Charlotta här till höger. Charlotta går civilingenjörsprogrammet i elektroteknik, och hon tittade just på fiberbankar och mätningar på fiberbankar. Det var ett prov från en fiberbank som okay. tittade på. Fiberbankar, det vill man ju veta mer om. Och som av en händelse så har vi ju Charlotte Gonzalez med oss här idag för att berätta lite om sitt exjobb. Och jag vet att du är välkommen in i mötet, Charlotte. Jag vet att du är färdig med ditt exjobb, och vad jag förstår ska det redan vara godkänt, men vi tänkte ändå låta handledare, student här prata lite mer. Det här är ju nu ingen muntlig examination, Charlotte, utan mer ett allmänt samtal om vad det är för spännande arbete du har gjort, där jag förstår det som att fiberbankar är en del. Så jag låter helt enkelt Börje och Charlotte få diskutera lite, som vore det ett handledningstillfälle. Varsågoda. Ja, Charlotte, när vi tittar på den här bilden nu, så det är ju fiberbanksmaterial. Det kanske inte alla som tittar på det här vet vad en fiberbank är. Så kanske jag ska börja och berätta lite om vad en fiberbank var. Jag kan säga att det här provet vi hade, det var taget utanför Essvik i Sundsvallsbukten. Så fiberbankar är en del av bottensedimentet, och det består av 10 meter tjocka lager cellulosa fibrer som täcker bottnarna i en lös svampig massa som jäser och släpper ifrån sig koldioxid och metangas. Det luktar inte så gott, och det är inte så bra för varken miljö eller fiskar och de som lever där. Så det är väl det fiberbankar är, och det kommer främst från pappersindustrin då. När vi hade det här provet, jag minns att vi pratade lite om hur det luktade. Den har en speciell lukt. Vad ska man säga, det luktar. Det luktar sopor. Det luktar inte gott. Och ja, jag var faktiskt väldigt överraskad över... för man känner ju liksom inte som person när man... ja, men om det är så att man går och badar någonstans. Men ja, det luktade illa. Nu, Charlotte, nu använder du ju inte ett sånt här färdigt instrument. De här är ganska dyra. Den här tror jag kostar. Ja. Du monterade ju ett eget instrument. Kan du berätta lite grann om vad du mätte? Då använde vi oss av energispridningssystem. Så grunden av det hela var liksom provet som låg över ett radioaktivt material.
Och så hade vi en detektor som har vad ska man säga, processen i att mäta och kunna identifiera vad det är för tungmetall som var riktad mot provet. Och provet låg då under vatten bland fiberbank. Ja, och så mätte vi liksom så att hoppades på att kunna se, och vi ändrade också halten av den här tungmetallen som vi hade då blandat för att kunna se hur stor koncentration av i vårt fall kvicksilver då vi testade kan vi mäta och se. Och det gav väldigt positiva resultat. Det visade att röntgenfluorescens var en väldigt bra metod att använda, tyckte jag. Här använder du ju blöta prover. Proceduren för att mäta, så ska man ska torka, man ska mala, pressa, ibland lösa i syra beroende på vad det är för mätutrustning. Så det här är ju ett sätt att mäta direkt på plats. Jag kan säga, igår så var Siven, den här doktoranden som var på till vänster i bild, hon presenterade det här på en spektroskopikonferens som heter EXSA som var i Ungern. Nu åker man ju inte dit nu för att nu är det ju det mesta online, men där är du medförfattare, så att du har en konferenspresentation. Och man brukar göra så i forskning att i och med att vi använder dina prover här, dina mätningar i den konferensartikeln. Det låter som att det här skulle kunna vara början på en forskarkarriär eventuellt. Vad vet jag? Vad tänker du själv, Charlotte? Är du fast i fiberbankarnas fasta grepp här nu? Eller vad ser du framåt? Ja, jag är fortfarande kvar i Sundsvall. Och det visar ju att jag faktiskt har blivit kär i det här, kan man säga. Jag tycker det här är väldigt kul. Och bland annat Börje och Siven som jag har varit nära har inspirerat mig till att faktiskt hoppas på att doktorera mig. Det låter jättespännande. Jag som inte visste vad en fiberbank var när det här året tog sin början, ska jag erkänna. Alltså, pratar vi nu om någonting som ligger på botten som ett sediment, eller driver de här omkring och kan dyka upp lite varstans längs Norrlandskusten? De ligger i botten. Precis som du förklarar. Det är lite en debattfråga hur mycket de flyttar sig, för det finns ju visst djurliv i de maskar i alla fall som är så att det är väl en av de saker som gör den här forskningen viktig, för att då om vi kan mäta på plats under vatten, då kan vi övervaka det, och ligger de still, då är det ju inte kanske då. Ja, då har vi kontroll på det. Flyttar de sig är det sämre. Och som man köper en bättre solstol och sätter sig ett par 300 år, då kommer de här upp med landhöjningen. Precis. Ja, jag får se om den startade semestern tillåter sådana utsvämningar. Vad händer liksom? Vad gör man med det här? Det här borde ju... Jag vet inte om det är företagen eller kommunerna eller medborgarna, men vad säger du, Börje, om liksom, vart tar den här forskningen vägen som Charlotte och Siven och mer seniora forskare håller på med? Ja, det här är ju, vi måste ju ta hand om vårt historiska arv på något sätt, och det handlar ju, de flesta av de här företagen finns ju inte kvar, så att det är ju en samhällsfråga. Och där är så att det här kommer vi att få fundera mer på. Och där är ju, det är ju viktigt att kunna mäta, och kunna mäta också i industriprocesser, att ha kontroll på vad man släpper ut. Det är ju en del av det vi vill arbeta med. Sen har vi också biologerna på Mittuniversitetet har också tittat på hur man kan biorendera det här materialet med växter och med mikroorganismer och svampar. Mm. Ja, det låter ju helt klart som att det finns flera aktörer utanför lärosätet som
har direkt koppling till de här utmaningarna, både de kanske pågående och det historiska arvet. Vi ska ta in två stycken personer som sitter, om inte med, med fingrarna i fiberbanken, så i alla fall i syltburken här. Välkomna in Andreas Ström, ska vi se, nu får du hjälpa mig, Gren va? Strömgren. Ja, perfekt. Kommunchef Timrå kommun och Rebecca Breber som är miljökontroller på Sundsvall Energi och sitter ute på det som heter Blåberget, som jag förstår är en avfallsanläggning dit man kanske önskar att de här metallerna och gifterna kan ta vägen. Andreas, ni jobbar ju som många andra kommuner med en stor bredd av frågor och skapa en god boendemiljö och attraktiva platser och värden för både invånare och tänker jag besökare. Hur mycket, i vilken utsträckning är det här på, pratar ni fiberbankar runt fikabordet och vad är eran liksom, era utmaningar i det här? Ja, men det gör vi ju faktiskt. Timrå är en medelstor kommun mitt i Sverige och ligger ju vid kusten, och det här tror jag är en gemensam utmaning i Västernorrland, att våra kanske attraktivaste lägen kustnära ligger i anslutning till eller är gamla industriområden som är påverkade av tidigare års verksamheter, och fiberbanksproblematiken är ju en där, och när vi nu faktiskt utvecklar och kommunen växer, så får vi förfrågningar kring de här områdena. Man vill etablera bostäder, man kanske vill utveckla en marina, en båthamn eller utveckla ett rekreationsområde med mera. Och då vet ju vi för lite om hur fiberbankar och andra föroreningar fungerar. Och på land så har vi faktiskt gjort en hel del saneringsarbeten, men kanske inte ner till den nivå att man kan tillåta boende på platsen, utan det är liksom mindre känslig markanvändning som kan tillåtas. Så att försöka förstå hur de här fiberbankarna fungerar, hur de kan styras och bevakas, åtgärdas, hur kanske materialet i en framtid kan återanvändas. Det tror jag är oerhört viktigt, framförallt för framtida generationer, för det här är våra pärlor vi pratar om i kustnära områden. Och så länge vi inte vet och kan, då är det helt omöjligt för en kommun att utveckla platsen kring de här områdena. Mm. Tack Andreas. Jag vänder mig till dig Rebecca. Vad har ni kapacitet? Skulle ni ha kapacitet att ta emot de här fiberbankarna där du sitter på Blåberget? Eller vad är era relation till den här typen av utmaningar? Kanske även andra miljögifter? Ja, kan vi säga så att det beror på om det här är farligt eller inte. Man brukar ju klassa avfall som farligt avfall, då finns det vissa gränsvärden som man måste förhålla sig till. Och så finns det olika nivåer på deponier då, som det kanske skulle handla om. Och vi är en deponi som har klassats som icke-farligt avfall. Så jag gissar på att de här fiberbankarna innehåller kanske lite väl höga miljögifter för oss att ta hand om. Så då måste man nog skicka iväg det någon annanstans. Men och den frågan, det låter ju som en typisk forskarfråga. Nu har ni aldrig tackat Charlotte för hennes deltagande, så jag gör det på stump nu, jag vet att du är kvar i mötet. Tack Charlotte för att du kom in och berättade om ditt arbete. Men Börje, den här halten av, alltså det borde väl ni kunna mäta? Det låter ju precis som det ni håller på med. Ja, det är ju så att säga, det är ju vårat forskningsintresse här, att kunna se, kunna monitorera och hantera det här. Och då är det ju intressant också att egentligen anrika, urskilja de här tungmetallerna, de här gifterna. Och där kan man ju faktiskt urvinna råvaror, att det kan bli en typ av gruvdrift i våra sopor. Så det här som är någonting ganska obehagligt som ligger vid kusterna, det skulle vi kunna utvinna råvara ur. Så det är ju någonting som jag ser framför mig i framtiden, att man kanske, att ja, våra sopor blir våran naturresurs.
Men och vad är det vi pratar om då för ämnen? Det har nämnts några här, men vad är liksom topp tre miljögifter om man doppar tårna i vattnet utanför Sundsvall? Ja, men ju, man är det, kvicksilver är kanske det man tittar på mest, det man är rädd för. Det är inte jättehöga halter kvicksilver, men man har väldigt låga gränsvärden för kvicksilver. Sen är man ju, finns det ju PCB i fiberbankarna, en del kan vara kadmium och andra ämnen, väldigt, ganska mycket järn, men det är man inte rädd för, det är snarare nyttigt. Men och när vi pratar här om utmaningen, så nickar Rebecca och Andreas instämmande. Man skulle kunna tro att ni har pratat om det här förut. Vad säger du, Andreas? Hur ser, jag vet att det finns ett samverkansavtal mellan Timrå kommun och Mittuniversitetet, och det är klart det är en plattform. Nu låter jag osagt huruvida just den här forskningen har legat eller ligger i ett sånt. Men hur ser samarbetet med forskningen ut? Ni har några frågor ni behöver svar på. Samverkas det idag, och vilken roll spelar forskningen i ert arbete? Ja, men det gör ju verkligen det. Och jag skulle säga att en medelstor svensk kommun har ju ingen förmåga alls att agera de här sammanhangen självständigt. Att vi via vårt miljöbyggkontor skulle vara ute och mäta och försöka fundera på hur vi ska kunna lösa det här samhällsproblemet. Det är ju, de resurserna har vi inte. Men tack vare samverkansavtalet så med Mittuniversitetet så kan vi gå in med lite pengar och lite tid, och Mittuniversitetet går in med lite pengar och lite tid, och tillsammans med andra kommuner och andra engagerade så blir det ganska mycket pengar och ganska mycket tid. Och då kan vi liksom, vi kan undersöka, vi kan förstå, vi kan börja formulera de här intressanta frågorna, och vi kan använda de här områdena för framtiden och för kommande generationer. Så att jag skulle säga att det är en absolut nödvändig språngbräda för att driva utveckling. Annars så ligger de här områdena i träda i väntan på kommande generationer bara. Så att det här känns otroligt spännande och bra, och samverkan fungerar väldigt, väldigt bra. Jag menar, forskarna behöver ju också forskningsobjekt, va? Så att det här funkar väldigt bra. Jag tycker det är lovande för framtiden. Sen är det långt kvar till att liksom jobba med att lösa problemet. Vi är fortfarande att undersöka, förstå och utveckla metod. Så där kan väl jag känna, alltså man skulle vilja komma längre, man skulle vilja komma vidare, men man får väl på något sätt ha lite tålamod. Det går ju bra i hockey i alla fall. Men samma fråga till dig, Rebecca. Vad ser du? Jag är inte så ofta i Kuba. Vart är det Blåberget ligger till att börja med? Det är utanför Sundsvall. Ja, då får man åka i riktning mot Östersund. Men man stannar en mil efter okay. Sundsvall. Ja, då vet vi vart vi har dig, så att säga. Vad säger du på samma fråga? Hur ser ert samarbete med forskningen ut, och vilken typ av frågor ser du att ni behöver hjälp att besvara? Vi får ju mer ökade krav på att mäta, och det gäller nog de flesta branscher, tror jag, att vi ska mäta väldigt mycket. Och där tror jag att vi kan hitta bra beröringspunkter. Kan vi mäta effektivare, snabbare, enklare? Kan vi få hinter om vad olika avfall innehåller för föroreningar? Så, finns det några exempel på samarbeten som redan är initierade av mätning hos er? Eller, Ja, vi har en speciell typ av mätning som är väldigt konkret, och det rör flödesmätning. Så det handlar ju inte om några föroreningar här, utan här handlar det om att mäta flöden. Och det har ju varit jättelyckat. På Blåberget så har vi, det är ju en deponi, och vi har även verksamhetsytor. Och alla de här ytorna, de genererar lakvatten med föroreningar. Och de renar vi i olika steg, och så samlar i lakvattenmagasin. Och det här skickar vi sedan när det är ganska renat till Tivoliverket för ytterligare rening innan det går ut i Sundsvallsbukten. Men skulle det hända, mot all förmodan, att det regnar jättemycket och
magasinen inte har den här kapaciteten att hantera allt vatten, då måste vi bredda det här. Och det betyder att vi får släppa ut det enligt tillstånd, så får vi släppa ut det i en närliggande bäck. Men då måste vi ha koll på hur mycket vi släpper ut. Och det är här som Mittuniversitetet kommer in och har hjälpt oss med en flödesmätare som är enkel, väldigt resurssnål. Den går på batteri och den kräver inget underhåll. Så att det är precis vad vi önskar. Så den här mäter flödet alltså. Bredda med ä. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Det är inget jättevanligt ord heller. Men det handlar egentligen om att lagstiftningen tillåter ett visst... alltså det svämmar över sina breddar, brukar man säga. Det kanske är samma ord. Alltså att ni kan avsätta en del av överskottet. Det ni inte kan ta hand om ut. Men hur ser det här ut då? Fråga till samtliga vem som vill fånga upp det, men hur ser lagstiftningen på det här området ut? Andreas, du pratar ju om ett ansvar gentemot kommande generationer. Det låter ju mer som en nästan moraliskt ställningstagande än kanske vad är man som kommun eller kommunalt bolag tvingad att göra när det kommer till det här? Ja, nej, men alltså, lagstiftningen har ju skärpts upp väldigt tydligt, va? Så att du har ju ingen rätt att släppa ut orenat avfall i naturen. Det är ju grunden i lagstiftningen i miljöbalken. Så. Sen finns det ju undantag för breddning och då gäller det att reglera det på ett bra sätt. Och där har vi kommit längre, för om vi jämför fiberbankarna här nu då, när de växte fram, när det var oreglerat, då fanns det ju inga regler som på något sätt förbjöd utsläpp av orenat avfall i naturen. Utan det var ju en naturlig process i den industriella produktionen att släppa ut på det här sättet och lämna det på platsen, dumpa det på platsen. Så att vi har ju kommit väldigt långt med lagstiftningen. Nu behöver vi ju stöd för att på något sätt... komma vidare med alltså systematisk undersökning, kontroll och åtgärd. Så det är lite grann den fasen vi är inne i. Och jag tror ju på samverkan mellan bolag, det kommunala och akademin för att hjälpa varandra att bli bra helt enkelt. För vi klarar det inte själv. Rebecka, vad ser du i lagstiftning? Eller är det någonting på gång som man borde veta på det här området? Det dyker ju upp nya ämnen hela tiden som aktualiseras. Nu är det ju väldigt fokus på PFAS bland annat. Och vi ska kunna mäta det. Vi ska kunna veta vad betyder halterna. Och vi ska kunna rena det. Så att och det här kommer nog komma hela tiden. Nya ämnen som vi ska hantera på något vis. Ja, på något vis. Börje, hur många miljögifter finns det? Kan man säga? Ja, det finns det en lista med miljögifter i Sverige? När man läser de här, då riggar jag till Rebecka och ber om hjälp. Men... för det är mycket. Sen får man ta en i taget. Och jag kan ju prata just om, vi pratade om samverkan. Så det vi började titta på, det var krom i lakvatten från Blåberget. Eller egentligen krom i allmänhet. Och då kan man, de här normala utrustningar kan ju inte mäta i vätska. Men när... vi började jobba på att kunna mäta i lakvatten och vi lyckades bygga ett instrument då som kom ner till ungefär en tiondel av gränsvärdet. Så att vi har ett utkast för ett larmsystem till Blåberget som är publicerat i den här doktoranden Siven som vi såg i bild för ett tag sedan, som finns i hennes licentiatavhandling, och den utrustningen fanns i labbet. Nu monterar vi isär den när Charlotte gjorde sitt exjobb, men vi har, det är väl en av de visioner jag ser, att vi kan monitorera, vi kan övervaka det här, och jag
Sen får man då optimerade vi den utrustningen för att just se på krom. Sen kommer det ju, det kommer ju nya, så att säga, kadmium har ökat. Det här beror ju lite grann på, det beror egentligen på avfallsströmmarna i samhället. Vad är det man kastar bort? Så att det är ju, när vi går mot ett cirkulärt samhälle, så vi behöver förstå vad är det som tillverkas som konsumentprodukter och vart tar de vägen, så att vi förstår vad som kommer ut. Lite kluriga här, det är också, alltså, det här nationella miljömålet giftfri miljö, det är ju lite utopiskt, va? Vi kommer ju aldrig hamna i en giftfri miljö, för förekomsten av gifter i naturen är faktiskt naturligt. Det är skadliga koncentrationer som liksom är farligt, va? Ja, när systemet inte funkar. Och det här är ju också en utmaning när vi ska mäta och kontrollera och åtgärda. Som jag ska påminna åhörarna, det går bra att ställa frågor också i den här Q&A-funktionen. Vi kan antingen ta upp dem i diskussionen eller besvara dem i skriftligt. Men du nämner samverkan, Börje. Du ska väl i rättvisans namn också få frågan om vilken roll aktörer som Timrå kommun och Sundsvall Energi spelar. För du visar bilder från er labbmiljö där med vita rockar, precis som man förväntar sig, och munskydd som kanske inte var på grund av pandemin, det kanske ni har i alla fall, vad vet jag. Men ni har ju också ett labb utomhus, kan man säga, hela närområdet. Hur är det att komma ut som forskare, upplever du? Ni välkomnas uppenbarligen i alla fall av Timrå kommun och Sundsvall Energi. Hur ser det ut när man kommer dragande med sin utrustning? Är det öppna armar, eller är man misstänksam och rädd att man ska bli utmätt? Ja, det är nog lite grann mittemellan. Det är öppna armar i relationen, men det är ju också praktikaliteter och det är säkerhetsrutiner på alla företag. Och man vill inte att forskarna springer omkring hur som helst på industrianläggningar, utan någon resurs ska ju som sättas av och följa med. Men jag kan nog säga att det är öppna armar. Men man måste prata och komma in i relationen med företaget. Samverkan kräver lite grann tid. Och sen så är ju vi forskare, vi jobbar ju med ganska långt tidsperspektiv, att en doktorsavhandling tar 4 år och man gör en mätning, och sen när företaget hör av sig så säger jag att jag sitter och rättar tentor eller någonting. Så att vi är ju inte en mätkonsult på det sättet, även om vi har den möjligheten, skulle kunna vara det, men vi har ju ett annat uppdrag. Men i praktiken skulle ni kunna forska fram metoder för att mäta olika miljögifter, och sen skulle man kunna ta fram då ett kromlarm och sätta ut den fast, eller vad man nu vill mäta, ungefär som den här breddmätaren, att det finns något som håller koll. Det skulle kunna vara tillämpning alltså i kölvattnet av er forskning. Ja, precis. Det är ju något jag skulle vilja göra. Att nu, så precis som den här breddmätaren då, som mäter att man får utsläpp, att man också mäter hur mycket krom finns det i den och hur mycket av andra ämnen. Och att man kan ha det i realtid på något sätt. Det är ju inte jättesnabba processer. Och vi är ju inne, likartat när det gäller fiberbankar, fast där är det kanske en längre tidsperspektiv, att man kan, men om man kunde mäta årligen och se om miljögifterna flyttar på sig. Jag tänker på det här med kompetens att mäta och upptäcka. Rebecca, du är miljökontroller by definition här. Vad gör du en arbetsdag? Vad är ditt uppdrag som miljökontroller? Det är ett spännande tjänstetitel. Ja, jag måste säga att nu innan jag gick in i det här mötet, då var jag med en, vi hade kallat hit en filmare
för att filma några av våra lakvattenrör. För vi misstänkte att det var någonting konstigt där. Sådana uppdrag kan man hamna på. Men sen så en stor del, det är ju faktiskt att mäta våra vatten. Och då är det ju inte bara det vi har på området, utan jag mäter ju också små bäckar som vi har här runt omkring Blåberget för att se till så att vi inte släpper ut någonting och att allting ser bra ut. Just det, enkelt uttryckt, kontrollerar du miljön kan man säga. Andreas, har du den här typen av kompetenser på din lönelista på Timrå kommun? Ja, men vi sitter lite grann på andra sidan där. En kommun är ju också en myndighet som ser till att lagstiftningen följs. Alltså, vi har ju miljöinspektörer som sitter och bedriver tillsyn då på så kallade verksamhetsutövare. Det kan ju både vara företag och andra som bedriver miljöfarlig verksamhet och kontrollerar att man följer villkoren. För återigen, nu är ju allting reglerat och man får inte släppa ut orenat avfall hur som helst, utan det är vissa mängder och vissa nivåer, och då ska vi se till då att verksamheten bedrivs inom de villkoren. Så att det är tillsyn och myndighetsutövning. Just det. Men och där är ju ni en kedja, Andreas. Ni är ju en kommun, sen har ju ni någonting, tänker jag, ovanför er också, där man kanske samlar resurser. Hur ser den där relationen ut till region, eller om det är länsstyrelse som blir tillsynsmyndighet kanske på regional nivå? Systemet är ju liksom, det är ju Naturvårdsverket som ansvarar under departementet för själva liksom policy-regelområdet då. Och sen är det länsstyrelsen då som är ansvarig för tillsyn på tyngre, större verksamheter som SCA exempelvis, eller de riktigt stora verksamheterna som har stora utsläpp. Och sen har då länsstyrelsen överlåtit en viss del av tillsynen till kommunen då, som vi kontrollerar. Men vi återigen där, ni förstår att liksom kompetensen och förmågan att skapa spetskompetens i den medelstora kommunen på ett sånt här område, det är ju obefintligt, utan vi måste samverka för att fånga kompetensen, förstå och kunna agera. Samverkan går igen som en röd tråd. Jag tänker vi ska gå in i den avslutande fasen och blicka lite framåt utifrån olika aspekter. Jag står här och tänker i mitt stilla sinne att nu är det 60 år sedan man plockade upp regalskeppet Vasa från botten. Kanske en konstig fråga, men kan man inte bara plocka upp de här fiberbankarna? Alltså, varför inte, tänker jag. Börje, det var ju någon som har kommit på det. Ja, det vill man väl egentligen göra, men det är ju frågan om vem som ska betala. Och jag menar, argumentet kommer ju att SCA borde betala, men de är ju ett företag som har funnits, varit verksamma länge, men de har ju inte släppt ut alla och de farligaste fiberbankarna. Så att på något sätt så måste man ju som fundera på vem är det som är ansvarig. Och så att säga, och SCA tar ju, de tittar ju på sin närmiljö och sina fabriker och tittar på hur man egentligen kan stabilisera dem. Fiberbankarna. Så SCA har ju ofta ett intresse av att av mättekniken, av att se hur det ligger till, att det inte förändras för mycket. Än idag fylls det på i fiberbankarna även nu. Ja, fibrerna kommer ju ut. Däremot så är det ju inte, jag menar, kvicksilver tog man bort någon gång på 50-talet. Det använder man ju egentligen för att få bort slem och alger. Så att säga, det är ju som man använder gift i en process. Att man, då fick man rent inne i fabriken. Men så det gör ju att det ligger ofta en bit ner i fiberbanken. Så där är det ju så att säga intressant hur det här förändras. Men sen finns det ju andra områden där man har nedlagda fabriker, och där är det ju mera, där kanske man vill göra rekreationsområde och få bort de här
ganska otrevliga miljöer. Det blir ju en metangasproduktion i dem, så de är ju växthusgasdrivande också, de här fiberbankarna. Så att man, och där har vi ju då, tittar vi på olika metoder då, för att hur hanterar man dem när man tar upp dem. Men kan det vara ett alternativ? Du pratar om farligt avfall, Rebecka, och jag tänker kärnbränslehantering, och där kapslar man ju in. Alltså det är ju en deponi där man helt enkelt innesluter. Skulle det kunna vara ett alternativ i de här fallen? Frågan är fri att plocka upp. Vore det möjligt att kapsla in? Men alltså man har ju testat den metodiken också. Jag kommer ihåg när jag var liten och växte upp i Matfors och var nedanför bruket där, och såg de här stora liksom fiberslamlagunerna som hade ansamlats. Och man släppte ner en sten och så bara försvann det. Helt fascinerande. Men man har ju gjort sådana åtgärder på sådana ställen i anslutning till bruken och liksom bara öst över sprängsten. Men det stoppar ju inte liksom läckaget ut i vattenmiljön. Men jag vill väl lyfta det att det är inte alls säkert att lösningen ska vara att ta bort och transportera bort de här fiberbankarna. Det kan ju vara så att man ska åtgärda och kontrollera på plats istället. För det vet vi ju om föroreningar, va? Att en stor risk är ju när man flyttar på dem, när man tar upp dem där de ligger och flyttar på dem. Det är ju en stor spridningsrisk naturligtvis, va? De måste ju hanteras på något annat ställe, och skicka dem till Norge och lägga dem i någon slags sarkofaglösning som är jättedyr. Jag vet inte ifall det är liksom försvarbart ur ett kretsloppsperspektiv heller. Nej. Så att, det gäller väl att försöka förstå hur de fungerar och agera därefter. Ja, vi följer ju lite vad som händer utanför Luleå i Karlsvik när man sanerar och plockar upp en fiberbank. Så att det är också en sak att just verifiera att man verkligen har tagit bort de giftiga ämnena. Det är ju en annan miljöutmaning. Om man ska sanera, om man ska ta upp fiberbankarna, så är det både att verkligen verifiera att man har fått bort den, verifiera att man inte skadar och sprider medan man plockar upp den, och sen att så tror jag man bör anrika fiberbanken. Det är ju ett annat forskningsspår som vi kommer att titta på som jag tror att vi kommer att titta på i framtida projekt. När du har gjort mätningar på inom kommunen, ute hos er på avfallsanläggningen, Rebecka, eller nu har vi pratat mycket om vatten, men jag gissar att man kan mäta mark på land också med den här utrustningen. Är det något, vi har fått en fråga här i Q&A-funktionen, och en som frågar, är det något som har överraskat er som har varit oväntat högt? Vi vet att det finns en skogsindustri som har fått konsekvenser. Är det något annat som har överraskat, som är alarmerande eller bara en ögonbrynshöjare i alla fall? Finns det några ämnen man borde känna till att de är överrepresenterade? Var det en fråga allmänt eller fiberbankar? Det är en allmän fråga. Ja, om vi säger här på Blåberget, men det är ju ingenting som är överraskande. Det har vi ju sett länge, att krom är ju en metall som finns till stor del i vårt avfall. Så den sticker ut här på Blåberget. Börje, något ni har sett när ni har rest runt med röntgenutrustning? Vi började ju egentligen de här projekten just med krom, just för att i diskussionen med Blåberget Sundsvall Energi så pratade man om att det var problematiskt. Sen så tittar vi ju på kvicksilver, är lite intressant, för de här tunga metall, det är intressant just hur man, för man jobbar i ett annat spektrum, ett annat färgområde jämfört med kommersiella utrustningar. Så då gör vi en ny sorts mätteknik. Men det är ju lite mer en
en mätteknikutmaning. Det har ju men det inte... skulle kunna vara så att det finns också miljögifter som vi helt enkelt inte har utvecklat metod för att mäta, som skulle kunna finnas där ute. Ja, det kan vi ju. Vi har ju inte, vi tittar ju inte på just den, hur de här de kemiska bindningarna på miljögifterna i det här läget. Så att, vad är de största möjligheterna framåt avslutningsvis, Börje, för er teknik och er mätteknik? Vad ser du kommer att hända framåt? Jag tror ju att hantera och övervaka egentligen den avfallet i det kretsloppssamhälle som vi går mot. Det tror jag är ett behov. Vi kommer ju titta på, vi har ju många avfallsflöden där det, och varje har ju sina utmaningar om att i matavfall så vill man inte ha plaster, i de här när det gäller avfallsförbränning så har man vill man ha kontroll på metaller, tungmetaller. Ökade möjligheter och större kontroll. Rebecka, vad ser du framåt? Är det tillämpbart och implementerbart på er anläggning med den här typen av kontrollsystem? Ja, men det tror jag, absolut. Och sen så ser vi och jag att ja, men avfall, vi ska se det som en resurs. Att även om vi kanske ser föroreningar idag så kanske kan bli någonting bra utav det. Andreas, vad ser du nu när du följer diskussionen och ser, kommer Timrå kommun att kunna erbjuda sina medborgare en god livsmiljö även framåt baserat på de möjligheterna vi har att mäta och förstå hur det funkar med miljögifter? Absolut, jag är helt övertygad. Och ju mindre mark man har tillgång till, ju mer driver man utvecklingen i den riktningen. Det är ju inte konstigt att det är liksom Holland, Nederländerna som är bäst i världen på att liksom undersöka och åtgärda markområden, för de har så liten tillgång på den. Så det kommer att driva. Sen måste jag säga, det är otroligt hoppfullt att se unga studenter som Charlotte som vill gå in kanske i en forskarkarriär och vill förstå det här och drivs av den här hungern att kunna och förstå och undersöka. Det båda är gott för framtiden, tycker jag. Så det... Ja, men det tycker jag vi tar som ett slutord. Det finns mycket stora möjligheter i detta, inte minst i kommande kunskapstörstande generationer. Med detta vill jag tacka alla som har lyssnat, alla åhörare och inte minst alla panelister här. Charlotte, Andreas, Rebecka och inte minst Börje som har bidragit till detta. Tack också till kommunikatörerna Sofia och Lena som har stöttat webbinariet. Med detta så tackar vi för nu, och det här seminariet kommer att kunna ses igen på Mittuniversitetets hemsida och i universitetets YouTube-kanal. Så jag säger tack för nu och ha en fortsatt god onsdag.